Hjärtligt välkomna hörni! Vi ska få lite pensionstips. Och till min hjälp här har jag sparprofilen Monica Sjödin. Och jag ska vara lite hård mot dig. Jag vill få ut de tre bästa pensionstipsen för att maxa pensionen så jag kan åtnjuta livet som pensionär som lite rikare. Tre? tre. Inte fyra? Nej, inte fyra. Det finns så många. Men vi, vi, jag vill ha tre. Tre. Aha. Vi börjar med det tredje bästa. Se hela ekonomin. Inte bara pension. Har du fastigheter, har du din investeringsportfölj, har du en utdelningsportfölj, vad du nu har. Det är inte pensionsöronmärkt. Utan det du vill ha är ju allt. Räkna upp det. Det är det du ska leva på sen. Just det, inte bara pensionskontot. Nej. Nej. Mm. Se helheten. Mm. Det näst bästa tipset? ppm Ta hand om den. Eh, tycker du inte att det är kul med fonder? Kör AP7. Svinbra... Val. Förlåt. Ja. Bra val. Ja, det, är det okay. <laughs> Nej men alltså historiskt sett så har den presterat ja. jättebra. Så att det, man, man behöver inte dåligt. Ja Man kan välja. Men då ska du också göra, veta att du gör bra val. Men har du inte den kunskapen ska du inte ha dåligt samvete över att du inte har det. Utan då ska du vara nöjd med ap 7 och du har gjort ett jättebra val. Okej. Okay. Ta hand om ap 7 Det absolut bästa tipset då. Om du ska skicka med det riktigt vassaste. Maxa tjänstepensionen. Mm. Var aktiefonder, var ordningsam. Se till att du för det första att arbetsgivaren har tjänstepension. Och, eh, har ni inte det, förhandla. Byt ett ställe där du har stort urval av fonder. Mm. Bra möjligheter. Ja. Och fokusera på att få de pengarna att växa. De pengarna är mycket större kapitalmässigt än det du har oftast sparat privat. Men varför är det då viktigt att maxa den här? Eller vad är det som gör att du väljer den på första platsen? Det blir så himla mycket pengar med åren. Okay. Alltså jämför på PPM så är det 2,5 upp till en viss summa. Mm. Tjänstepensionen är betydligt mer. Ja. Så och se till att ta hand om ja. den. Ja, vårda, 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 vattna, gulla, ja. Ja. fixa. Mycket bra. Det var tre bra tips. Se helheten i din ekonomi. Du ska inte bara leva på pensionskonto. Nyttja bostaden när du är pensionär och så vidare. Ja. PPM. Var aktiv om du vill. Men du behöver inte känna ångest om du inte vill vara aktiv. ap 7 är grym. Mm. Och se till att skaffa bra tjänstepension. Med aktiefonder, så du får en hög avkastning i slutändan. Ja. Var det rätt summerat? Snyggt. Perfekt. Stor, stort tack Monica. Bra pensionstips. Jag hoppas att du som tittare fått med dig bra matnyttiga tips som du också börjar applicera. Det är det viktigaste när det kommer till pensionssparande. Många bara skjuter det framåt. Det kommer inte hjälpa dig någonting. Några små saker redan nu kan få enormt stora resultat i framtiden. Så det är det jag hoppas ska ge dig den här självkänslan att ta igång det redan nu. Och sen be om lite hjälp. Dela gärna det här klippet till någon som du känner behöver ta tag i pensionen och behöver göra det nu. Så hjälp oss gärna sprida och prenumerera på Youtube-kanalen så får du ju alla tips vi publicerar framöver. Jag tror att vi tar och tackar för oss och önskar all lycka till med pensionssparandet.